Ja, man kan ju ha det sämre än så här i början på februari. Vi befinner oss i Valencia, Spanien. Vi ska provköra den här BMW 1-serie cabriolet. Det finns hela fem motoralternativ till den här bilen. Det är 1.18i, 1.20i, 1.25i som vi kör här. Och så på toppen 1.35i med hela 306 hästkrafter. Sen finns det den där dieseln också. Jag tror ju personligen inte på det konceptet med en diesel cabriolet. Ni hör ju själva hur de låter. Den här lilla takproceduren, den tar 22 sekunder och det är inte direkt snabbt. Men å andra sidan kan manövern utföras i farter upp till 50 km i timmen. Det är du rätt tacksam för när det precis har slagit om till grönt. Det här är ju livet. Ett C-cab på fina bergsvägar. Och sen så väggen här som tar ljudet och skjuter tillbaka in i kupén. Det är mörkt, det är mullrigt och det är den här bastonen liksom. Man kan inte få nog av den. Riktigt härligt. Växellådan är som den brukar. Styrningen lekar så här typiskt BMW-trög. Härligt. BMWs Lele 1-serie har väl kanske inte varit min designfavorit, måste jag erkänna. Den påminner mig om en basketsko. Höger bak och låg i fram. Men här, i cabben och även kupén, där faller bitarna på plats. Baken är bred, snygga lampor. Profilen blir också mycket bättre på ett sätt. Och fronten, den har fått en helt egen och unik design. När taket är nere, då får du plats 260 liter bagage inne i mitt BMWs mätningar. Sen när du fäller upp den här lilla biten, då blir det 305 liter istället. Det är bra. Nästa praktiska detalj är det här vindskyddet. Givetvis får vi offra platserna i bak, men det kan det vara värt för ytterligare högre komfort i fram. Okej, dags för sammanfattning. Vi kan säga så här, taket är lite långsamt. 22 sekunder är i mesta laget, även om du kan köra samtidigt som du manövrerar. Motorn i 1.25 är precis lagom, handen i handske för den här bilmodellen. Det skulle bli mitt val, om jag bara hade pengarna. 343 000 är ju en hel del. Å andra sidan har jag ju fortfarande möjlighet att spara ihop, för det är faktiskt inte premiär för den första veckan i april. Hem till banken och snacka lite.